Hallå! Det här är dags att prata om lite squash. Och jag hade tänkt att prata om utrustning, för det tycker jag är kul. Håller på och labbar mycket, kollar mycket, och det kan ju vara så att ni kanske ska titta på något nytt racket. Kommer en ny uppsättning varje år här. Ny säsong på gång. Och då vill man ju veta, vad är det egentligen som skulle passa mig? Vad vill jag ha? Jag rekommenderar ju självklart att testa mycket olika racketar. Jättebra att åka ner till Enskede Rackethall. De har ju mycket racketar man kan testa dem. Man kan spela med dem och hyra och få priset avdraget. Så det har jag gjort jättemycket. Men jag ska ge lite tips här på vägen hur ni egentligen kommer fram till det bästa racket för er. Så här jobbar jag. Man kommer upp några klasser. Man blir bättre av att förstå vad man ska ha för utrustning. Och så här gör i alla fall tillverkarna. De, när de säljer, de har ju fin yta att stå på racketen. Men man pratar mycket om racketens totalvikt. Och ett lätt racket, det ger mindre kraft eller fart i slaget. Har man mindre kraft, då kallar man det ofta för kontroll. Och det är samma sak i tennis. Har man tennissvingen strängare hårdare, då får man mindre fart och då dyker bollen ner tidigare. Då har man mer kontroll, men mindre fart faktiskt i slaget. Det är samma sak i squash. Så det är generellt. När ni hör ordet kontroll, då är det alltså mindre fart i slaget. Men tillverkarna, de pratar om att rackets totalvikt, har man tyngre, då får man lite mer kraft. Och det här är någon typ av värdemätare som jag har, enligt min uppfattning, hur det funkar. Att har man tyngre racket, ja då får man lite mer kraft. Men det är inte jättestort spann här, om man säger. Men är man nybörjare så behöver man säkert ett tyngre racket för att få, inte bara få mer kraft, även för att få lite mer kontroll i slaget. För man har det inte så perfekta rörelser eller perfekt sving. Strängtypen pratar man väldigt mycket om. Och det finns ju billig nylon som håller längre. Och så finns det synthetic gut, alltså natursena, fast syntetisk natursena och så vidare. Med en massa varianter. Technifiber T05, det är bland de dyraste strängsenan. Jag rekommenderar den. Men den har inte så jättemycket mer kraft. Och den är ju inte mer hållbar, utan den har lite mer friktion. Den är lättare att skära bollen med, skulle jag säga. Och den är lite mer flexibel. Strängtjockleken pratar man ju också om att, ja, man vill ha en tunn. Och har man en tjockare, då får man lite mindre kraft. Men det är ju väldigt lite skillnad som man ser. Så det behöver man inte lägga så stor vikt i att ha en tunn sena. Ta en tjockare, skulle jag säga. Sen har man racketets balanspunkt. Och det, nu kommer vi till faktorer som tillverkaren inte pratar så jättemycket om. Det är ju ofta utsatt att det är topplätt, topptungt, even balanced, jämnbalanserat eller så vidare. Men jag säger att om man kollar på de här så är det väldigt stor skillnad om man har ett topplätt racket eller topptungt. Mycket, mycket mer kraft i ett topptungt racket. För en full sving som vi ser här. En full sving. Rackets balanspunkt, full sving. Men har man en kort sving, alltså en volleysving, eller om man försöker göra lite deception och så här, då kan man se att ett topptungt racket ger mindre kraft och ett topplätt racket ger mer kraft. För det är ju mycket, beroende på vem du säger, så säger man att jag får mer kraft i topptungt racket. Eller så säger en annan spelare att nej, topplätt racket, då får jag mer kraft. Och det är som sagt, man pratar om olika saker. Man pratar om olika långa svingar. Så det är väldigt intressant. Det här är alltså en av de viktigaste sakerna när man väljer utrustning för sig själv. Grundar jag mitt spel på en fullsving, jag står i bakplan och slår hårt och försöker slå förbi min partner. Det är där jag vinner mina
bollar. Det är där jag kan gå och dominera. Ja, då ska man kanske ha ett mer topptungt racket. James Wilstrop har ju lite mer topptungt. Medan har man en... är den korta svingen viktigast? Volley. Man vill ha ett snabbt spel. Ja, då kanske vi ska kolla på att ha ett topplätt racket för att få mer kraft. Det är också lättare att spela med ett sånt racket om man ska vara snabb. Så det, där får man ju kolla, men det är ju... beror på vilket spel du har helt enkelt. Så det här balanspunkten ibland, som jag tycker då, det är ju stor utslag. Men sen kommer vi till nästa punkt och det är strängningen, hur hårt man stränger. Det är det absolut största, viktigaste faktorn för om du genererar hårdhet i dina slag. Och här har jag mycket att säga då. Om man har en hård strängning, 14 kilo, det är bland det hårdaste. Du får alltså minst kraft, men du får mest kontroll, alltså minst fart. Dina drops blir kortare om du har hårdare strängar. Dina killshots blir kortare. Men du får inte mer fart, du får mindre fart. Har du lösare strängar, 6 kilo har Gaultier. Romain Thénard har ju 7 kilo. Och Romain Thénard har löst strängar. Jag själv har gått ner, så jag har börjat på 11 kilo. Jag hade 12, 11, 13, 11, 12, 11, kommer ner 10, 8,5 kilo. Kommer nog komma ner i 7 kilo vad det lider. Och det är ju inte så farligt, utan det viktiga är ju här att våga experimentera och våga säga till din racket, din verkstad, racketservice, att nu ska jag vill ha den här strängningen. Jag vill ha 6 kilo. Gaultier, han har ju sån här vanligt elliptiskt, ganska runt, ganska kort stränglängd. Och då är 6 kilo, det blir alldeles utmärkt. Får man för löst strängat, vad händer då? Kan man få för mycket fart och då kan man få för dålig kontroll. Alltså, bollen studsar bara ut och det går inte att kontrollera den där farten. Så det här är någonting som man måste experimentera fram vad som passar. Beroende på hur duktig man har blivit, beroende på vilket racket man har. Så strängningens hårdhet, det måste du ta kontrollen över. Du kan inte överlåta det till någon på hallen då som säger att ja, men det här tycker jag är bra. Ja, det passar inte mig, det passar inte min racket att ha 12 kilo. Så det är bland det viktigaste. Stränglängden pratar man ju väldigt lite om, ännu mindre än strängens hårdhet. Leverantören bryr sig inte om det här. De vill ju bara sälja racket där. Men stränglängden är ju större påverkan än om man jämför med tjockleken här eller vad det är för strängtyp. Så stränglängden är definitivt någonting man ska fundera på också när man köper racket då. Har man kort stränglängd, ja då får man mindre kraft. Har man lite längre strängar, då får man mer kraft. Men som Prince har ju väldigt lång, de har ju sin power rings, alltså en ring där alla strängar får ganska lång solfjäderformad form. Och så strängarna blir långa, men nackdelen är ju som sagt att det kan bli lite för dålig kontroll och att man måste stränga ganska hårt och de blir också väldigt sårbara för att det man också får, det är en strängtäthet som är väldigt gles på Prince-rackarna. Så de är lätta att slå sönder senan på. Men strängtätheten, alltså strängbäddens, hur många strängar man har, cross, 16x20 eller 12x16, det finns en stor varians i olika racketar. Och det här är något som är jättesvårt att hitta. När man väl har hittat ett racket med form och viktning och känsla, då ska man också hitta någon strängtäthet som man vill ha. Som sagt,
Det här påverkar ganska mycket ändå. Om man får mer fart här när det är glesare. Eller om man vill ha mer kontroll, alltså mindre fart. Då ska man ha tät. Och har man tätt så går inte senan sönder heller så ofta. Så det här är de sakerna. I den här ordningen pratar kanske leverantörerna och även din butik om. Men om jag nu sorterar om den här listan och säger det här är det du ska titta på. Så har du någonting nu inför säsongen som du ska gå efter. Har vi tracket redan. Då är det strängningens hårdhet och det är det absolut viktigaste för hur hårda slag du kommer få. Så kanske du vill göra som jag och de flesta proffsen verkar göra. Man har väldigt löst strängat därför att man har ett väldigt topplätt racket där man får lite kraft från själva racketens balanspunkt. Man får mycket kraft i volleyn. Den korta svingen, men den fulla svingen får man mindre kraft för man har ett topplätt racket. Då kan man kompensera genom att ha lösare strängning. Då får man en total bra fart i bollen utan att behöva offra för mycket. Har man för hård strängning då kanske man behöver ha en med topptungt racket som jag har kört med mycket länge. Men nackdelen är att då får man volleyn är ju ingen kraft i. Och det är frågan om man ingen kraft så är det svårt att ha precision också. Det är min erfarenhet. Man får ta i så mycket. Nej, som sagt. Så strängningens hårdhet, det är det viktigaste. Det nästa man ska titta på, det är balanspunkten. Är den topptung eller topplätt? Vad tycker man om? Testa lite olika racketar. Spela lite olika racketar. Generellt sett så har man mer topptungt när man är nybörjare. Och så har man lättare och lättare ju duktigare man blir. Men James Wilshere, han har ganska topptungt racket. Han kör ju Prince Pro Tour eller vad de heter. Och Prince Rebel och de här 375 mm. Men han har också greppar. Han kör ju övergrepp. Han har grova händer. Så att det blir bakåtviktad racketen av hans linningar. Och därför så är det inte så väldigt topptungt som det låter. Så strängningens hårdhet. Rackets balanspunkt är ibland det viktigaste. Sen kan man också, om man väljer då balanspunkt, så kan man också välja stränglängd beroende på hur mycket kraft man vill ha. Det går att variera på det här då. Strängtätheten, det här är mycket, vill man ha liksom de här tajta drops, killshots, kanske man ska ha upp här i tätheten på strängbädden, trots att man får mindre kraft då. Och då kan man också tänka sig att man justerar det här så man tar lite hårdare stängning. Så får man en fördel där på killshots och drops och så vidare. Racketens totalvikt tycker jag inte är alls så viktig. Inte alls. Utan titta mycket hellre på balanspunkten. Strängtypen, inte heller viktig. Sen när allt är viktigt, då tror jag man tenderar att välja det här. Kanske Technifiber 305. Den är bra, väldigt bra när du ska skära bollen, när du ska få lite spin i bollen. När du vill ha kontroll. Och den är väldigt mjuk och elastisk. Men du får inte så mycket mer kraft. Och den går sönder lite mer ofta. Men som sagt, det är inte där det viktigaste. Det största ligger för att få kraft i alla fall. Strängtjockleken är inte, den är, det är väldigt överskattat att man behöver ha en tunn sena. Så ta gärna en tjockare sena. Du kommer inte märka någon skillnad, säger jag.
Det går att justera väldigt lite, om ett halvt kilo i hårdheten då, om du tar en tjockare sena, för då kan du kompensera med ett halvt kilo lösare om du tappar i kraft. Så det är vad jag tycker man ska titta på. Ja, och mycket av de här värdena som rackets balanspunkt, de får man mäta ut själv helt enkelt. De står inte på, speciellt Dunlop har ju inga siffror alls. Men prova olika racketar så många du kan. Och det är en ganska kul process att hitta nya racketar. Men det är inte så lätt, för det är lätt att tro och känna att det här känns bra och man tror att man ska spela bättre. Men sen om man vinner mer, det är inte alls det är så säkert. Och då vill jag återigen gå tillbaka till rackets balanspunkt. Vilken typ av spel har du? Är det fulla svingar som ska vara hårda? Är det en korta svingar? Är det där vi vill trimma på? Det är korta sving, volleys, deception. Ja, då kanske det är mer topplätt. Fullsvingar, mer topptungt. Ja. Så det är en hel del att tänka på, men nu har ni i alla fall någonting och i grunden, och liksom ren teori, rent hur saker funkar. Så med de här grejerna så kan ni börja testa de racketarna och se grunderna. Är det här vad ni vill ha? Så väljer ni ut några racketar, känner hur de känns och sen så strängar ni om dem till den hårdhet ni tror ni vill ha. För hårdheten är ju, där kan man ju finjustera och det är väldigt stor skillnad. Om man har hård, blir det lösare slag, eller löst, blir det mycket mer fart i bollen. Lycka till med det nu då. Jag hoppas verkligen att ni hittar några kul racket att spela med. Bra utrustning, så ni kan vinna. Hej!